faktiskt det finns en fritidsstil att man blir lite mentalstrött och tränar. Jaha, god morgon eller god eftermiddag eller vad det nu är. Och välkomna till denna den första föreläsningen i kursen Kompilatorer och interpretatorer för civilingenjörer. Jag heter Thomas Padon McCarthy, jag tror jag har träffat alla förut i OS-kursen. Och det här är webbadressen, jag tror jag skrev rätt webbadress, ni får säga till om den inte funkar. Till webbplatsen där alla labbar och sådana saker finns. Det finns också en bok som jag glömde att ta med mig. Den så kallade Drakboken som är den klassiska kompilatorboken som tar upp väldigt mycket om kompilatorer, väldigt nyttiga saker om man ska vara på en kompilator. Kursen är uppbyggd som många andra kurser här. Det är en serie föreläsningar. Det är en serie labbar, inte betyder så att man måste vara där och göra vissa saker på vissa tider som i kemilabbar och sånt, utan det är mer som en serie små projekt som man ska göra. Och betyget kommer att bestämmas av hur många av de uppgifterna man gör. För femman ska man göra ett eget projekt. Och sen är det en tenta också, men tentan är bara godkänt eller icke godkänt. Så att det ska vara test av grundkunskapen. Okej. Okay. Jag ska säga lite grann om varför vill vi gå en kompilatorkurs. Så varför har universitetet bestämt att vi ska gå en kompilatorkurs? Ja, det finns ju ett antal skäl till att man kan behöva lära sig om kompilatorer. Och det första är förstås att man ska skriva en kompilator. Man ska jobba på Microsoft eller GNU eller någonstans. Nu är chansen kanske inte så stor att man kommer att göra det. Men vi har också nytta av saker som vi lär oss i kompilatortekniken. För vad gör en kompilator för något? Den läser strukturerad text på något vis och processar den. Och det är sånt som man ofta gör i andra programmeringstillämpningar. Man kanske har några enkla initieringsfiler för sitt program eller vad det kan vara. Så då har man nytta av saker man lär sig i kompilatortekniken. Och sen finns det ett tredje bra skäl. För att ni vet att när man jobbar i en programmeringsomgivning, man skriver in sitt program här. Och så har man en liten grön pil som man klickar på och så kör det programmet. Och det är ju jättebra, man behöver inte tänka på vad som händer i bakgrunden och kompilatorer och länkar och saker. Men när det går fel, ja, då kan man behöva veta var någonstans det har gått fel. Vad är det till exempel för skillnad på en odeklarerad funktion och en odefinierad funktion? Om vi använder C-termer här. Ja, det ena är att man har glömt att inkludera i kubfilen eller skriva en deklaration. Och den andra är att man har glömt att ta med den filen där den funktionen finns skriven. Och det är olika fel. Ska man lösa det så behöver man alltså göra olika saker. Så för att förstå vad som händer i ens programmeringsomgivning med en programmering så har vi nytta av att kunna kompilatorteknik. Okej. Det som jag förutsätter att ni kan nu när ni kommer till kursen. Ja, först och främst grunder om datorer. Ni ska liksom veta vad primärminne och cache och sådana saker är. Och ni ska kunna programmera i C. I nödfall C++. Men i första hand så kommer labbarna vara C nu för att det är grund. Hårdvarunära grunder, saker som det händer inte så mycket i bakgrunden som man inte vet vad det är. Som till exempel kör man Python så är det en massa skräpsamling och saker som händer som man inte vet någonting om igen. Och ni bör ha lite koll på datastrukturer, främst träd. Och jag vet inte om ni har haft någon kurs med inte bara binära träd, alltså träd med två underträd under varje nord, utan kanske flera träd under varje. Jag tror att om ni kommer ihåg databaskurser så har vi nämnt den typen av träd. Men vi jobbar ganska mycket med trädstrukturer när vi ska i kompilatorn representera de programmen som här jobbar. Så det där är saker som jag hoppas att ni kan, för annars kan det bli lite jobbigt här. Då får ni sätta igång och lära er allt det där. Jag ska också säga att labbarna kör vi på Linux. Jag har bokat T002, det är samma sak som vi hade i operativsystemkursen, men om ni har en egen Linux-dator så funkar det jättebra också.
eller om ni kör i en virtuell maskin eller vad det är. Och jag räknar med att kanske de flesta gör så, för att det brukar vara smidigt att kunna jobba på egen hand och inte behöva gå ner i den där salen och sitta varje gång man ska göra någonting. Okej. Ja, fråga gärna om ni har några frågor och så. Det gör inget om ni avbryter. Om jag tar en första sån här grundläggande fråga. Vad är en kooperator för något? Vad gör den? Vad gör en kompilator? Översätter kod. Ja. En kompilator är ett program. Man stoppar in... Här har vi kompilator. Här har vi en intratt av något slag. Och här har vi en uttratt. Och in så kommer källprogrammet. Source code. Skrivet i något som man kallar för källspråk. Då, för det är det man skriver källprogrammet. Source program, source code, source language. Och ut så kommer då målprogrammet, eller target program. Och klassiskt har det varit så att man översätter från någon form av högnivåspråk, C eller C++ eller Simula eller något sånt, till ett målprogram i maskinkod så att man kan köra det på datorn. För datorn kan ju inte köra ett C-program till exempel direkt, utan det måste översättas till maskininstruktioner. Sen finns det lite varianter på det här då. Man kan översätta från ett högnivåspråk till ett annat. Till exempel från C++ till C. Ibland så det finns någon term transpilator, att den då översätter till ett program på samma nivå. Sen finns det också varianter att man har inte maskinkod, utan man har till exempel kod för en virtuell maskin. Ni vet att Java och C# översätter båda inte till körbar maskinkod, utan till någonting som sen måste interpreteras eller kompileras vidare. Sen har vi en utmatning till här som är ganska viktig. Det finns en uttratt till här. Och det är alla felmeddelanden och varningar som man får från kompilator. Och det är nog så viktigt, för en kompilator, tänk er själva, ni har ju programmerat en del. Om man aldrig fick några felmeddelanden eller varningar eller någonting, utan det enda som hände var att kompilatorn sa, nej, det gick inte. Och så fick man hålla på och leta fel själv, det skulle vara ett jobbigt. Så en nog så viktig del är felhanteringen. Att upptäcka och rapportera både fel och varningar som är saker som kanske inte egentligen är fel, men som är lite misstänkta, och har du verkligen tänkt rätt där? Det kan kompilatorn hjälpa till med också. Okej, då ska vi börja titta på hur kompilatorn funkar. Hur är den uppbyggd? Hur man bygger upp en kompilator, det är ganska viktigt, för att vi har numera ganska lång erfarenhet av vilka sätt är bra att bygga kompilatorer. Och det har lett till att på 50-talet, när man gjorde den första kompilatorn, det var en Fortran-kompilator, den tog 18 år, eller 18 manår då, jag vet inte om det var en person som satt i 18 år, här tror jag inte. Eller om det var 18 stycken som jobbade ett år. Men det tog i alla fall 18 personalår, eller vad man kallar det för tiden, att skriva den där. Nu för tiden kan man göra kompilatorer mycket snabbare än så. De skriver i boken att ett studentprojekt på en termin, ja, då kan man göra en fullt fungerande kompilator. Och vad är det då som har gjort att vi har blivit så mycket bättre programmerare? Jo, det är just att vi har lärt oss hur ska vi dela upp kompilatorn i små delar. Och vi kommer att lära oss någonting som heter faser. Vi bygger inte kompilatorn som är en stor klump, utan vi har delat in den i flera faser. Så att vi har en första fas som läser källprogrammet och delar upp det.
Vi har en nästa fas som gör en analys. Vi har en fas till som gör nästa analys och så vidare. Hela vägen till kodgenerering. Och de där faserna kommer vi att prata ganska mycket om i kursen. Det är 6 eller 7 stycken beroende på hur man definierar. Men innan vi kommer in på faser nu, de här detaljerna om hur de funkar. Så grundidén nu, om vi ska dela upp den här kompilatorn lite mer. Det är att vi har först en analysdel som analyserar språket. Och sen bygger upp någon form av intern representation av hela programmet. Det kommer sen att visa sig att det finns flera olika representationer som man gör efter varandra. Men jag ritar en här. Och sen har vi något som vi kan kalla syntesdel. Syntes är att skapa någonting. En synthesizer gör musik, skapar musik ur ingenting egentligen. Och här får vi då vårt målprogram. Och det här med att först analysera, bygga upp något mellanformat här och sen göra en syntes. Det är ju samma sak som man gör när man översätter naturliga språk, alltså vanliga språk som svenska och engelska. Vi kan ju jämföra det här exemplet. Från engelska till svenska. Now you can do it with style. Och det här är ett riktigt exempel då. På ett översättningsprogram som gjorde den här översättningen. Ja, det var ordbaserat. Så att det började med att slå upp now i sin ordbok. Ja, det blir ju nu. Sen slog den upp you, det är ju du. Sen slog den upp can. Ja, det är ju burk. Do, ja det är ju tonen do som är do re mi. IT, det är ju informationsteknologi. Ja, ni ser att det blir ju fiasko av det här. Ska man göra en översättning så, även om naturligt språk då, så kan man ju inte göra det ord för ord. Utan jag måste börja med att läsa hela meningen, bygga upp i huvudet någon sorts bild av vad det är jag ska säga för något. Och sen generera den svenska texten, den svenska översättningen. Analys, syntes. Innan vi fortsätter med att också gå in på mer detaljer här, för att vi kommer att se att analysen, ja, det är ett par tre stycken faser. Syntesen är några faser också. Så ska vi titta lite på kompilatorns omgivning. Vad är det för omgivning som kompilatorn finns i? Och när man säger omgivning, ja, då tänker man kanske på programmeringsomgivning. Den här som jag ritade upp där. Visual Studio eller Gnome, vad heter det? Inte Gnome, det är fönstersystemet. Vad heter den här programmeringsmiljön som man brukar använda på Linux? Eclipse, tänkte jag på. Det finns fler. Man har ett fönster, man skriver sitt program och så har man sin pil. Ibland så kallar man det där för en kompilator. Ja, Visual Studio är en kompilator. Men kompilatorn är ju egentligen bara en del av allt som det här gör åt oss. Vi har vår texteditor där man skriver in programmet. Vi har kompilatorn som gör den här översättningen. Sen har vi en länkare som länkar ihop det där programmet som jag har kompilerat med runtime-bibliotek. Funktioner som printer får man programmera C till exempel, de kommer ju någonstans ifrån. Och sen har vi kanske mera saker, vi kan ha debuggers och grejer. I en sån här miljö så ser det ut som att det är en enda sak alltihop och man tänker inte på så mycket mer. I en del andra sammanhang så har man delat upp det där i flera tydliga program. Till exempel, jobbar vi i Linux så är det ganska vanligt att använda först en editor, Emacs eller GEdit eller vad man nu har för editor.
Och sen kompilerar man med GCC. Och sen då när programmet inte funkar så kan man köra en debug i GDP. Det är liksom separata program och då blir det väldigt tydligt att det just är separata program. Och tittar vi lite nu på de olika sakerna här som vi ska rita upp. Här skriver jag in mitt program via editor. Här är min terminal, hette det förr i världen, min dator som jag sitter och skriver in. Så. Här har jag ett program som är, jag ritar det som en burk så här, och det är editor. Och med den skapar jag en fil. Det står saker som, om vi tar C här, printf%d17 till exempel. Och diverse annat då som behövs för att göra ett komplett program. Det där skickar vi vidare till vår kompilator. Samma burk jag har ritat förut. Och det vi får ut nu, det är ju egentligen inte ett körbart program. Utan jag kompilerar den där modulen. Och sen får jag länka ihop det med andra moduler för att få ett körbart program. Här får jag då en fil. Och om den här filen hette fo.c så får jag en fil som heter fo.o eller fo.obi om det är Windows, fo.o i Unix. Länkmodul kan man kalla det, eller objektmodul, objektkod. Det här var ju källkodsfilen, källkoden. Sen, länkaren är ett separat program. Den tar mina moduler som jag har skrivit tillsammans med andra moduler. Till exempel så kan jag ha, om jag har något simuleringsbibliotek jag använder, sim.o. Då kanske jag länkar med det. Eller det kommer att heta sim.o eller något liknande, om det bara är en modul så heter den sim.o, men ofta är det ett bibliotek med moduler. Och sen har vi runtime-systemet med alla printf och andra saker och kod som behövs för att dra igång programmet överhuvudtaget. Den är någon som har skrivit åt oss. Och när länkaren har gjort det här jobbet då, så får vi vårt körbara program. Vårt program fo, om vi pratar Unix, eller fo.exe kommer det heta om vi pratar Windows. Och nu ritar jag det också som en burk, för att det här är ett program som kan göra saker nu. Med inmatning och utmatning. Sen kan man också ta sin källkod och skicka till en interpretator. Vad är det som skiljer en interpretator från en kompilator? Ja, den tolkar väl. Ja, den tolkar. Det är lite oklart uttryckt. Den gör det samtidigt som man kör. Ja, det är så ska jag uttrycka det. Den gör det samtidigt. Den inte bara översätter till något som kan köra sen, utan den gör faktiskt det hela så att om interpretatorn läser där så kommer den på datorn här nu att skriva ut 17. Så den gör det som står i programmet att den ska göra. Sen flyter ihop lite grann här. Till exempel Java som jag sa. Det kompilerar man inte till maskinkod utan man kompilerar till kod för en virtuell maskin. Det är alltså instruktioner för ett program. Så sen får man ha ett program som läser de där instruktionerna och utför det. Så då är det egentligen en interpretator efter kompilatorn.
Så att det är inte helt renodlat vad allting är. Men det här är grunderna. Skillnaden på kompilator och interpretator. Och jag har glömt att skriva kompilator. Sen finns det lite mer saker här. Till exempel i C så är kompilatorn egentligen uppdelad i två delar. Först har vi en preprocessor som jobbar med ett helt annat språk än C egentligen. Och sen kommer den riktiga kompilatorn. Ibland så genererar man inte maskininstruktioner utan man genererar assemblerinstruktioner som sen måste assembleras för att bli maskininstruktioner. Som jag sa, man kan generera kod för en virtuell maskin. Man kan generera C-kod till exempel. Det är ganska vanligt att ska jag hitta på ett nytt språk, så istället för att göra en kompilator som kompilerar det språket hela vägen, så kan jag generera C-kod. Och sen använder jag en befintlig C-kompilator, för det finns det nästan alla maskiner. Sen ska jag säga en sak om länkar också. Det finns statisk och dynamisk länk. Statisk eller dynamisk länkning. Vad är skillnaden på statisk och dynamisk länkning? Det är att man länkar ihop det i kompileringen eller ja, vid körningen. Vid kompileringen eller vid körningen. En statisk länkare, då när man har kompilerat sin kod här och fått en länkmodul, så länkar man ihop det och så får man en stor fil där hela runtime-systemet och alla biblioteksfunktioner finns med. Den ligger då där och är bara att köra igång. När man har dynamisk länkning, då gör man det precis när man startar programmet istället. Så att vi har bara den här och sen när programmet startar så letar man rätt på runtime-systemet och de bibliotek som ska länkas med. Och så länkar man alltihop och kör igång precis när man startar programmet. Det har ju fördelen dels att det här blir mycket mindre. Vi får inte en kopia av hela runtime-systemet för varje program. Och om det kommer bugfixar som jag installerar. Printer funkar inte som den skulle, men nu har vi fått en ny version. Ja, då kommer den nya versionen med. Sen har du alltså en nackdelen att kommer en ny version av saker, så är det kanske inte säkert att det funkar med mitt gamla program. Så det kan vara en fördel med statisk länkning, att då vet man ju att det funkar, för då har jag all kod verkligen samlad här i mitt körbara program. Okej, några kommentarer på det? Låt oss då gå in på detaljerna inne i kompilatorn här och titta på hur den är uppdelad i delar, de här faserna här. Ett antal faser där man skickar programmet mellan de faserna. För ni vet ju att modularisering är en sån här grundregel, en grundteknik, inte bara i programmering utan egentligen i all mänsklig verksamhet. Att man delar upp ett stort problem i många små delar. Ska jag bygga en bil, ja, då konstruerar jag inte alltihopa på en gång, utan bilradion för sig, bensintanken för sig och så vidare. Och så kan man sätta ihop alltihopa. Och samma sak med kompilatorn här. Och det smarta nu som jag har sagt, det är att vi har lärt oss hur vi ska dela upp kompilatorn. Hur vi ska göra upp det. Vi börjar med kärnprogrammen, kärnkoden. Och det är ju text normalt.
Text är ju en sekvens av tecken. Det går att tänka sig att man har andra format, att man har någon form av bilder och så. Men de är också egentligen lagrade i datorn som text, om man tänker efter dem. Ett schema av något slag. Men här har vi alltså en sekvens av tecken. Den första fasen i kompilatorn, den kallar vi för lexikalisk analys. Eller lexikalisk analysator, och det kallar man ofta för en skanner. Och vad gör skannern för någonting? Jo, den delar upp källkoden i de minsta betydelsebärande delarna. Och till exempel om vi tittar här då på 14,2. Ja, det är ju en flyttalskonstant, eller flyttalsliteral brukar man kalla det. Semikolonet här är en sak, en minsta betydelsebärande del. Lika med här. Och hade vi haft operatorer med mer än ett tecken, till exempel plus lika med eller större än eller lika med, ja, då är det ju de som är minsta betydelsebärande delen. Och den här minsta betydelsebärande delen kallar vi för tokens. En token, det är ungefär spårvagnspolett eller ett bevis för någonting. As a token of gratitude, I will give you this, whatever. Så vi översätter alltså källkoden, som är en sekvens av tecken, till en sekvens av tokens. Det heter token på svenska också. Eller det gör det inte, men vi använder det engelska ordet. Och då kommer den ju känna igen att POS, ja, det är ett namn av något slag. Det är en identifierare. POS här är samma identifierare. Plustecknet är en operator. Rate här är en identifierare. Och gånger är också en operator. Så att sekvensen av tokens kommer att se ut någonting i den här stilen. Först har vi en identifierare. För att slippa hålla på och jobba med textsträngar sen i kompilatorn, så gör vi något internt sätt att representera vilken identifierare. Enklaste sättet är bara att numrera dem. Det här är, om vi har haft 18 olika identifierare förut, så är ID, så är POS identifierad med 19. Följt av operatorn lika med, följt av, ja, det är ju samma identifierare nummer 19 då, eftersom det står POS en gång till. Det står plus här. Sen har vi en annan identifierare, rate kanske är 13. Inte nödvändigtvis 20 nu, för att vi har förmodligen sett namnet rate förut någon gång, eftersom vi använder värdet av den här. Och så har vi mera tokens här. Och lexikalisk analys, det är egentligen samma ord som i lexikon, en ordbok. Så att även i naturliga språk så talar man om lexikaliska saker, de enskilda orden som man tittar på. Sen då? Jo, sen har vi en grammatik för språket. Vi har regler för hur man kan sätta ihop de här tokensarna. Till exempel att man kan skriva ett uttryck genom att ha en sak här plus en annan sak där. Man kan ha tilldelningar genom att skriva ett variabelnamn, ett likhetstecken och sedan ett helt uttryck. Så att vi skickar vidare vår sekvens av tokens till syntaktisk analys. Syntaxanalysator. Och det här kallar vi oftast för en parser. Parser. Den jämför då inmatningen, som nu är en sekvens av tokens, med grammatiken för språket.
Och vi får fortsätta hämta. Och utmatningen från den syntaktiska analysen, det är ofta ett träd som visar hur vi har tolkat det här. Till exempel vi har en tilldelningsoperation. Den lagrar vi i form av ett träd där vänstra subträdet är vilken variabel vi ska tilldela och högra subträdet är uttrycket som vi ska räkna ut så vi får ett värde att lägga i variabeln. Och sen kommer ni ihåg, vad är det man gör först om jag har uttryck som ser ut som pos plus rate gånger 14,2? Gör jag plus eller gånger först? Gånger. Gånger först, för den har högre prioritet. Så att trädet kommer att se ut någonting så här. Här har jag pos. Och här har jag resultatet av multiplikationen. Och en flyttalskonstant och 14,2 på det här viset. Semikolonet försvinner, för det är liksom ingenting som man behöver lagra här, utan semikolonet är bara ett sätt att dela upp programsatser. Så att man ser var en sats tar slut och nästa börjar. Det behöver inte vara med här i trädet. Och när man sen ska köra den här räkna ut, ja, då får man göra den här multiplikationen först. Och sen så får man göra additionen. Det går inte att göra additionen först, det går ju inte för att vi har inte räknat ut det här värdet. Sen då. Jo, jag ska nämna förresten en sak till som jag inte har sagt. Alla de här numren här, identifiera nummer 19, identifiera nummer 13 och sånt. Vi har en sak som inte är en fas, men som ändå är en viktig del av kompilator. Och det är det vi kallar symboltabellen. För någonstans lagrade jag, ja, här har jag en identifierare. Den heter nummer 1. Den kanske var main. Jag har nummer 2, x. Och så vidare till nummer 13 som var rate och nummer 19 som var pos. Så att man samlar alla de här identifierna, alla namnen på saker i programmet i en symboltabell. Och här så kan man även ha information om vad det är för någonting. Till exempel att rate är en heltalsvariabel, att pos kanske också är en heltalsvariabel. Att x är en double, mail är en funktion och så vidare. Så symboltabellen använder vi då för att referera till så att vi vet vilken identifierare vi jobbar. Den finns där i symboltabellen. Nu har vi gjort lexikalisk analys och vi har gjort syntaktisk analys. Nästa steg är semantisk analys. Och vad är då det för någonting? Jo, semantik har ju med betydelse att göra. Och semantisk analys analyserar vad programmet egentligen betyder. Och det har att göra väldigt mycket med datatyper. Till exempel så om vi har den här lilla kodsnutten. Vi tittar liksom, vi isolerar fram den här lilla snutten med kod här. X plus y. Vad är det för någonting? Vad innebär plus för något? Det ska adderas. Ja, hur då? Exempel. Int x, int y. Och sen kommer x plus y. Ja, då vet vi att x och y är heltalsvariabler. De innehåller heltal. Och sen ska vi addera. Ja, då är det heltalsaddition vi ska göra. Om det istället hade varit så att den där var en flyttal. Ett flyttal. Float x. Ja, matematiskt sett så är det fortfarande addition, det är inget konstigt. Men om man nu ska göra flyttalsaddition inne i datorn här, ja, då är det kanske helt andra maskininstruktioner.
Och vi kanske måste börja med att konvertera det här heltalet y till ett flyttal innan vi kan göra additionen. Så att nu är det i alla fall ur datorns, ur processorns perspektiv, något helt annat vi gör. Och ännu värre. Om x är en strängvariabel och vi har ett språk där man faktiskt kan bygga ihop saker med strängar på ett lättare sätt än man kan göra i C. Till exempel C++ eller C#. Och vad är det för någonting nu? Om vi tänker oss... vad blir x plus y nu? Vad blir resultatet av x plus y? Du har inte definierat y. Ursäkta, jag skrev helt fel. Sådär menar jag att det ska vara. Y är fortfarande ett helt annat precis som förut. Vad blir resultatet av x plus y? Det beror på. Om vi tänker oss Java eller C-sharp eller... K17. För då, det som händer är då att den ser att jaha, det här är en sträng, det där är ett heltal. Sträng plus heltal. Vi börjar med att göra om y här till ett heltal, eller från ett heltal, till en sträng, 1, 7. Och så bygger vi ihop alltsammans till K17. Så det här plusset nu är det strängkonkatenering. Alltså att slå ihop strängar. Nu är det inte vanliga additioner. Det där är ju sånt som man råkar ut för ibland med sådana här saker. Hej plus 17 plus 2. Vad blir det för något? Blir det hej 19? Eller vad blir det? Hej 17 2. Ja, för den börjar plusoperatorn, förutom att den har lägre prioritet än multiplikation då, så är den också vänsterassociativ. Det vill säga att man börjar bygga ihop sig från vänster. Så att först gör vi hej plus 17 som blir hej 17 och sen plus 2, hej 1, 7, 2. Däremot hade jag satt parenteser här. Ja, då hade vi börjat med 17 plus 2 som blir 19 och så hade det blivit hej 19 av det hela. Men det där är då exempel på vad som händer i den semantiska analysen. Man jobbar mycket med datatyper. Och hittar eller bestämmer vad programmet egentligen ska göra för någonting. Och här kan det vara så enkelt som att både ID19 som var POS och ID13 som var rate, de är heltalsvariabler här, det har vi sagt igen. Och då tittar den på programmet och ser att ja, här ska vi stoppa in ett heltal, här kommer ett heltal. Här kommer ett heltal, men här kommer det en float. Så då måste jag först konvertera innan jag kan generera kod för att multiplicera. Så att den semantiska analysen kan då generera ett träd här som är nästan samma som vårt träd här. Det är bara att jag dekorerat det som jag redan gjorde här då, med typinformation. Och jag har lagt in konverteringar här, så att här kan det vara int till float-konvertering som jag gör här av den här 14,2-konstanta float. Och nej, vad säger jag? Tvärtom förstås. Om den är float och den är int, då är det ju tvärtom int den här som jag ska konvertera. Så jag gör konverteringen där. Och här har jag min konstant som var float redan från början. Den där var int och så får jag float här. Så att jag får float gånger float. Jag kan göra... när jag genererar kod så blir det maskininstruktionen för att göra flyttalsmultiplikation och inte någon annan. Okej? Och det här har vi ju även i naturliga språk. Lexikalisk nivå, syntaktisk nivå och semantisk nivå.
Den lexikaliska nivån, ja, som jag sa, det är de enskilda orden. Man kan slå upp dem i en ordbok eller lexikon. Den syntaktiska analysen, det, då jobbar man med grammatiken. Vare sig för det för ett datorspråk eller för ett naturligt språk som svenska. Och sen den semantiska analysen, då analyserar vi betydelsen. Och där kan det ju bli fel på de olika nivåerna. Om jag skriver ett ord som inte finns, ja, då har jag gjort något fel på den lexikaliska nivån. Ungefär som att i program då så gör jag någonting som man inte kan göra. En sån operator kanske inte finns i språket. På den syntaktiska nivån, då bryter man mot grammatiken. Det är ju väldigt lätt att få syntaxfel i sitt program, det har ni säkert fått många gånger. Medan i vanlig svenska eller engelska så... Ja, grammatiken för ett naturligt språk är ofta mycket friare. Så därför är det mycket svårare att analysera naturligt språk än vad det är att analysera datorprogram. Men man kan bryta mot grammatiken. Om jag säger bil, bil, svan till exempel. Ja, det betyder förmodligen ingenting. Det är ett syntaktiskt fel. Det bryter mot grammatiken. Sen kan man ha saker som är grammatiskt rätt, men som inte betyder någonting. Och då kan man hitta på någon mening. Kaffe svampar sig grönt. Ja, det kan vara syntaktiskt rätt. Det är ett subjekt, ett predikat och så vidare. Enligt svensk grammatik. Men vad betyder det? Ja, det verkar inte betyda någonting. Så vi har samma nivåer av analys i naturligt språk som vi har i datorspråk. Okej? Okay? När vi nu har gjort de här första stegen, de här tre analysstegen, då kommer vi till något som heter mellankodsgenerering. Det har mycket att göra med när man sen ska optimera programmet, det vill säga göra det snabbare eller mindre. Då är det, det går ju att göra optimering på trädet här, liksom man kan se att har jag 2 plus 2, då kan jag göra om det till 4. Men för att göra mer avancerade optimeringar så behöver man ha något format att jobba med. Så därför, nästa steg är översättning till det här mellankodsformatet, eller intermediärkod som man kan säga också. Intermediate code på engelska. Så vårt dekorerade syntaxträd, eller vårt dekorerade träd som jag har lagt till datatyper på, skickas vidare till, nu börjar jag om här borta då, till mellankodsgeneratorn. Vi kommer att titta ganska mycket på mellankod sen, men till exempel så skulle det här kunna bli att först har vi en temporär variabel, den får heta temp 1, som där vi gör int to float, den här konverteringen av variabel id 13 som vi har för mig heter rate. Nästa steg är att multiplicera ihop den med 14,2. Vi gör klart den här lilla snutten bara. Temp 2 får värdet av pos plus, nej fel, pos, inte alls pos, temp 1 gånger den här konstanten 14,2. Sen ska vi göra additionen, den lägger vi i temp 3 som är då pos plus resultatet av multiplikationen, den ligger ju i temp 2. Och sen skulle vi sluta med att lägga till det i variabeln pos, temp 3, sådär. Och jag ska säga en sak till innan vi slutar. Den här mellankoden nu, som vi har gjort för att jobba vidare med, det är inte som text. För då skulle vi behöva börja om
med lexikalisk analys för att dela upp den i operatorer och variabelnamn och sånt, och sen göra syntaktisk analys och så vidare. Utan det här är någon form av intern format, det är någon array med fält och saker, så att det är inte text där. Men vi fortsätter efter rasten. Okej? Okay?